Gröna lapparna tänder, det är bra start på starten med nytt från Sandra Nyström från Munkfors. Missar lite, hon ska skicka hit 2.6 istället för Hampus Jakobsson som kommer att ta hand om ledningen med golftrean. In emot den första början så är det Jakobsson som har ledningen, så är det Leandro som ligger på andra platsen. Ja, de var ju fullpoängare på de två i fara här inte, då är ju båda två riktigt duktiga chaufförer. Så att det är väl inte helt oväntat att de två som ska bataljera som den här första positionen. Jag tror att kikar vi ner mot tredje platsen, sen så har vi startnummer 67 som är Amanda Kvarnström. Följt direkt utav startnummer 26 som är Jesper Holmgren som ligger på fjärde platsen i det här läget. Därefter sen så har vi startnummer 18 Robin Holmberg från Liknäs och sen på sista platsen. Just nu med startnummer i pass andra meter. Fortfarande så är det så att Jakobsson som håller undan. Leander går ut och försöker skicka på ett genom dem. Jakobsson håller fortfarande undan med golfsidan. Leander försöker på höger, han försöker på vänster. Han åker och stressar Jakobsson hela tiden nu. In mot första böjen där borta. Stenhård kamp på första platsen. Och så Jakobsson drar ifrån lite där borta faktiskt. Leander försöker med samma fart mot bakomböjen när de vänder tillbaka igen. Går ut på ytterspåret för att samla fart. Viker in mot innerspåret. Eller går han på ytterspåret igen där borta. För att samla fart ut mot den bortre raka. Men Jakobsson